Cecilia Eliasson Schmidt heter jag och jobbar ju då på Certessa, och jag tänkte låta Jonas lite kort bara berätta vilka vi är innan jag går vidare och berättar vad vi kan hjälpa er med vad det gäller digitala nationella prov. Just det. Jonas Appelqvist heter jag. Jag är konsult och konsultchef på Certessa. Och Certessa är ett oberoende cybersäkerhetsföretag, och att vi är oberoende betyder att vi jobbar med många leverantörer, många av dem som är idag till exempel. Vi är cirka 50 anställda, de flesta konsulter, men vi tar oss även an både supportavtal och produktförsäljning. Och det var väl ungefär så långt jag tänkte, jag ska inte gräva ner oss i vilka Certessa är, utan jag tänkte Cissi, du kör igång med din presentation. Ja, men tack så mycket. Ja, men precis. Och som Jonas nämner här, vi har ju lite en annan roll än vad många av de andra som presenterar här idag har. Och även som Stefan på Nexus nämnde. Certessa säljer ju, våran roll här är inte att sälja en liksom specifik teknisk lösning för någon av delarna i DNP. Utan mera att hjälpa er att identifiera vilken av alla lösningar som presenteras passar er organisation utifrån vad ni har för behov och vad ni har för förutsättningar. Så att jag tänkte prata lite om vilka delar som vi jobbar med, och så gör vi ju det i kombination och tillsammans med flera av de leverantörer som också presenterar sina lösningar här idag. Och först tänkte jag prata lite om e-tjänstelegitimation som vi ju nu är inne på i den här delen av passet. Och Stefan sa det, jag upprepar igen. E-tjänstelegitimation är ju en e-legitimation som är anskaffad av den organisation som man arbetar för eller har ett uppdrag för på något sätt. Till skillnad då från en privat införskaffad e-legitimation. För DNP ska vi ju säga så är ju båda de här varianterna godkända att använda för att nå Skolverkets provtjänst. Men vi tänkte då fokusera på att prata om e-tjänstelegitimation. Och det är också då för att vi, precis som Stefan säger här, ser att med en e-tjänstelegitimation så kan man fylla ett större behov inom sin organisation än enbart den här identifieringsbiten. En e-tjänstelegitimation kan man etablera i sin organisation på flera olika sätt. Det är möjligt att själv sätta upp en lösning. Att som man själv då, liksom en teknisk lösning som man förvaltar och som man själv administrerar inom sin organisation. Eller så är det möjligt att köpa in det som en tjänst, en upphandlad lösning. Och oavsett vilket av de här alternativen man väljer så är det möjligt att få en av DIGG godkänd e-legitimation. Och det här är ju som vi redan har nämnt ett krav vad det gäller digitala nationella prov, att man ska ha en e-legitimation på lägst tillitsnivå 2 som då är alltså godkänd av DIGG. Vad det gäller om man har en egen lösning som man hanterar i egen regi, då kan man ansöka till DIGG om att få den lösningen godkänd. Det här ska man dock veta att det här är ett ganska omfattande arbete. Både själva liksom ansöknings- och granskningsprocessen som DIGG utför. Och det är ju samma process då som tjänsteleverantörerna som presenterar här idag har gått igenom eller går igenom i dagsläget. Och det krävs också ganska mycket av en organisation för att över tid kunna leverera en sån här lösning. Så att det är långt ifrån för alla, men det är möjligt. Och det här är någonting som vi hjälper flera kommuner med i dagsläget. Att se över deras lösningar som de redan har etablerat i sin organisation. Och titta på att de är liksom, om de är av tillräckligt god kvalitet för att genomföra en sån här ansökan. Om det inte känns aktuellt. Nej, men då kan man istället titta på att upphandla en lösning. Och då är det ju istället viktigt att man jobbar med liksom sin kravställning. Se över sina behov här. Och just i det här fallet då när det gäller digitala nationella prov också tittar på att det här behöver vara en lösning som antingen redan är godkänd av DIGG eller som man ser är liksom så pass långt gången i en process att de kommer att bli godkända inom en snar framtid. Okej, och vad är våran roll i det här då? Jo, men vad det gäller e-tjänstelegitimation så har man då, vi kan hjälpa till att utreda vad vore en bra lösning för er organisation.
Vad har ni för förutsättningar? Och som Stefan var inne på, hur ser liksom behovet ut över hela er organisation? Det här behovet kan liksom uppkomma i samband med DNP, vilket har skett för väldigt många, framförallt kommuner då, under det sista året. Men sen vill man ju inte införa en lösning som bara fyller det behovet, utan man vill faktiskt titta på att om det här är någonting vi kan återvända i vår organisation på flera ställen, det här kommer fungera för våra olika verksamheter. Och också då titta på att okej, ska vi upphandla en lösning, då kan vi hjälpa er att ta fram den kravställning som behövs för att få en sån lösning som faktiskt fungerar utifrån era behov och förutsättningar. För det är inte alltid så lätt när man får en massa presentationer av olika lösningar och tycker att ja, men det där låter ju bra, men sen försöka faktiskt identifiera, är det rätt för oss? Och vad det gäller då kravställning, här kommer jag upprepa flera saker som Stefan tog upp i sin presentation nyss. Först och främst behöver man landa det här med behovet, tillitsnivån. Vad är det faktiskt vi ska använda vår e-tjänstelegitimation till? Är det bara för digitala nationella prov? Ja, men då pratar vi ju att man inte behöver mer än tillitsnivå 2 egentligen. Men för väldigt många andra användarfall så är det tillitsnivå 3 och i vissa fall till och med tillitsnivå 4 som man behöver. Så där behöver man ju se över hur det totala behovet är. Och här, vi vill ju komma ifrån att man gör speciallösningar för olika behov och att ni i slutändan sitter med flera olika lösningar som bara blir komplext och rörigt och i slutändan väldigt dyrt. När man har kommit fram till vad man ska använda e-legitimationen till, ja, men då är vi på det här med bärare. Vad har ni för bärare inom organisationen? Vad använder ni för utrustning idag? Skulle det passa er att ha ett sånt här fysiskt smartkort? Eller vill ni kunna använda er av någon typ av mobila enheter, telefoner, plattor med mera? Eller behöver man ha någon typ av USB-sticka, YubiKey eller liknande? Det där måste man landa och också, som Stefan säger, här kan man ju i flera fall ha flera olika, men man behöver identifiera vad som skulle vara gångbart i er organisation. Och också då eventuella tillbehör man kan behöva till. Ska man ha fysiska kort, ja, då kanske det är smidigt att man har integrerade kortläsare i sina laptops. Har man inte det så behöver man titta på externa kortläsare. Inpassage, utskriftsfunktioner, vill man kunna använda sin e-tjänstelegitimation även till de här typerna av sakerna, då behöver man koll på vad det är för teknik man använder i de systemen så man kan få med det i sin kravställning, att e-tjänstelegitimationen även ska fungera för det. Visuellt ID, vill du kunna visa upp ditt kort till exempel när du är ute och arbetar liksom, i din yrkesroll, kunna identifiera dig. Vad ska finnas på kortet i så fall? Ska det vara ett foto? Ska det vara organisationens logga? Ska du ha liksom, titel och namn och så vidare? Och finns det till och med behov av att det här är en SIS-märkt legitimation så behöver man få med det i sin kravställning. Och sist men inte minst, och är också redan nämnt det här med användarfall. Vad har vi för behov inom organisationen? Pratar vi skolan så har vi en hel del vikariehantering som är viktig. Vi har tillfällig personal. Där behöver det finnas tidiga lösningar till att få en e-tjänstelegitimation med kort varsel och hur det ska hanteras. Också redan nämnt det här med behovet av delade enheter om man har till exempel mobiltelefoner eller plattor som flera personer inom organisationen delar på och man behöver kunna switcha sin e-legitimation på något sätt till den här enheten. Så, det var lite om kravställning. Om vi istället då tittar på den andra varianten lite kort, det här med att man själv ansöker till DIGG om att få sin lösning godkänd. Jag vet inte för hur många av er som är med här som det här är aktuellt, men jag vill ändå nämna det. Vi hjälper även till med den biten då som jag nämnde, att man ser över den lösningen som ni har idag. Hur står den sig gentemot DIGGs tillitsramverk på den tillitsnivå som är aktuell? Och även sen kan vi hjälpa till med själva ansökan och granskningsprocessen. Och för att ge er ytterligare en liten bild av vad det här innebär och vad som skulle krävas för att bli en egen utfärdare.
Så tänkte jag bara lite översiktligt dra ut lite här från DIGGs tillitsramverk, vad det är för områden man ställer krav kring. Dels ställs det ett antal krav kring liksom organisationen på ett övergripande nivå. Man behöver ha sina finansiella förutsättningar för att kunna leverera den här lösningen över tid. Man behöver ha en intern revisionsfunktion som är etablerad och fungerar och som har kompetens inom det här området som kan informationssäkerhet, som gör regelbundna revisioner av lösningen. Man behöver också ha en etablerad förvaltningsorganisation som det här liksom hanteras inom. Det finns en mängd administrativa krav. Ett strukturerat informationssäkerhetsarbete är ju ett liksom grundkrav från DIGG. Man behöver ha sin liksom riskhantering på plats, ärendehantering, kontinuitetsplanering, incidenthantering för att nämna några. Och det här är sånt som både behöver vara liksom etablerat och dokumenterat. Och sen även andra delar man behöver redogöra för dig kring hela liksom processen när en individ ansöker om att få en e-tjänstelegitimation, hur man identifierar sig, hur utlämnandet av e-tjänstelegitimationen går till och så vidare. Och sen finns det också en uppsjö med tekniska krav för hur den här liksom lösningen ska se ut. Jag kommer inte gå in på dem så mycket, men till exempel så finns det då krav på hur man ska hantera den liksom känsliga grunddatat kallat nyckelmaterial som e-tjänstelegitimationen bygger på, att den måste förvaras i speciell säker hårdvara. Så att det här är liksom bara för att ge er en översikt på vad är det som ingår i ett sånt här arbete. Men det är ju inte bara en e-tjänstelegitimation som krävs i digitala nationella prov. Utan vi vill ju även hjälpa er att försöka titta på helheten. Och då finns det ju då, första komponenten har vi här. Då behöver du ha en e-legitimation, antingen privat införskaffad eller en egen av DIGG godkänd. Eller en upphandlad av DIGG godkända också. Det gäller givetvis den privata också. Sen har vi den här IDP-komponenten som även Stefan pratade om. Och den behöver ju då i sin tur vara ansluten mot någon av liksom federationerna i Fidus. I det här fallet pratar vi då skolfederation för att man ska kunna nå Skolverkets provtjänst. Så att alla de här tre delarna, eller liksom alla de här delarna behöver man ju på plats. Och dessutom har vi ju pratat en hel del om provisionering på morgonen. Vad det gäller IDP:n så vill jag bara så nämna det att där har man ju inte från Skolverket ställt några krav på att IDP:n som sådan behöver vara granskad och godkänd av DIGG. Däremot så finns det vissa tekniska förutsättningar som den behöver leva upp till. Stefan nämnde att Nexus har uppdaterats in av den anledningen. Och vi ser att det finns en massa IDP:er ute i organisationer idag som är möjliga att använda, men där man behöver göra viss förändring för att de ska kunna kommunicera på rätt sätt. Och där pratar vi just om det här med signalering av tillitsnivå. Där behöver man göra vissa förändringar i metadatat på många IDP:er för att man ska kunna kommunicera det här på rätt sätt. Det man vill uppnå är att provtjänsten när man ansluter till den kan skicka en förfrågan tillbaka till IDP:n som egentligen innehåller en lista med vilka tillitsnivåer som Skolverkets provtjänst godtar. Och att era IDP ska klara av att svara på ett korrekt sätt. Att här kommer jag med min autentisering och den är på den här tillitsnivån. Och det här är någonting som inte alla IDP:er klarar av. Har vi till exempel ADFS-baserade IDP:er så har de problem med det här. Men det finns också lösningar vi kan hjälpa till med om man sitter i en sådan situation. Det finns möjlighet att sätta en typ proxy framför IDP:n som kan hjälpa till att hantera de här bitarna. Så det är, här kan vi hjälpa er att hitta vilken lösning. Antingen om det bara behövs den här lilla uppgraderingen eller om man behöver lägga till en komponent. Och sen då sist men inte minst provisioneringen. Och det här har våra
kollegor i branschen presenterat så bra på morgonen, så att jag tänker egentligen inte gå in så mycket på det här, utan mera, det här är ju också någonting vi lyfter till våra kunder och påpekar att det här måste ni ha koll på. Ni måste välja vilket av de här liksom, sätten som kommer fungera för er, och där kan vi hjälpa till och guida er. Så att det här finns på plats innan det är dags att ansluta mot provtjänsten. Så lite sammanfattning. Våran roll i det här är att försöka hjälpa er i de vägskäl som ni kommer hamna i vad det gäller digitala nationella prov. En del står ni säkert i redan. Och försöka just hitta rätt väg för er organisation utifrån de behov och förutsättningar som ni har. Både vad det gäller att etablera en av DIGG godkänd e-legitimation och att se till att ni har rätt förutsättningar, rätt funktionalitet vad det gäller IDP och provisionering på plats.